Och ni vet att vi som människor, vi behöver ge tillgivelse eller förlåtelse som vi sjunger. Vi behöver kunna vara i stånd att ta emot tillgivelse och förlåtelse också. Och tänk om vi kunde lite bättre göra det, eller hur? Det finns folk som går och bränger på varandra i 40 år bara för att de fick en klädtrase mindre i ett arv eller någonting. Det är helt otroligt alltså. Och gör aldrig upp sin gamla grej. Utan det är knutar som dras hårdare och hårdare och hårdare i släkter eller så. Många menigheter så finns det folk som nästan inte hälsar på varandra. För ja, han trampade ju mig på tårna för några år sedan. Då är det fint om man är så stor att man, som den som egentligen är offret då, kan gå till vedkommande och säga: du, ni har upplevt att vi har någonting mellan oss. Och har jag gjort någonting så får du tillge mig. Jag hade en sån gammal oförrätt för en del år tillbaka med en av de mest kända sångarna i Norge, faktiskt. Han presterade att säga någonting liknande om oss för många år sedan, när Kurt och jag hade väldigt medvind, och det var på den tiden när ungdomarna kom stormande. I alla fall så var det sån att han hade väl mer skolad röst, och det var liksom inte in då. Nej. Så då säger han ifrån plattformen på sin dialekt. Jag ska inte ta dialekten heller, för ni kanske han har rätt då i tanke. Jag vill inte. Jag ska sjunga en sång, sa han, av Einar Ekberg. Det var för den saks skull i den tia sångarna var tvungna att kunna sjunga. Och då hade vi precis gått ner. Så då skrattade jag. Det var på den tiden sångarna var tvungna att kunna sjunga alltså. Det kunde ju inte de innan liksom. Och detta det blir ett sånt skavsår, gnavsår i mitt hjärta. För jag upplevde att jag har varit så positiv med honom. Och jag är sån i min natur. Alltså jag vill inte ha några fiender. Jag tror inte jag har det heller. Jag lägger mig nästan som golvtäppe. Bara för att folk inte ska uppfatta att man liksom tror att man är någonting. Det är min natur. Sån är jag. Och jag kunde inte släppa det här. Men så i ett sammanhang, stort sammanhang i Norge också, där många sångare var samlade, så var jag nöjd att ta tjuren vid horna, som vi säger. Så gick jag rätt till karln och sa detta: du min kära vän, jag måste bara bekänna att så här är det, och det har jag gått och grunnat på i alla dessa år. Inte ska man väl behöva uppleva det så. Och han tyckte det var något otroligt, vad du är stor, och han sa, stor du är, att du kan komma med något sånt här. Och har jag verkligen gjort det, sa han. Ja. Och då fick vi gjort upp det där. Det var gjort i några få meningar bara. Så lätt är det att be om tillgivelse eller försöka att rydda upp något som har blivit nedsörat och infekterat, som ett betänt, som ni säger på norsk. Som ett sår som är litet från början. Det är inget särskilt, men med tiden kan det bli betänt. Tillgivelse. Allt är förlåtet och glömt, mitt barn. Allt är förlåtet och glömt, mitt barn. Allt är förlåtet och glömt. Mina synder som plåga täcks om, blir förlåtna på Jesus, han älskar.
älskar dig så. Synden som du gjort, jag är glömt.